Jag heter Soha och jag är 16 år från Stockholm. Så fort jag sätter på tvn så ser jag alltid något hemskt. Det verkar alltid vara krig någonstans. Man blir van att världen är en mörk plats och ledsen att man som ung inte kan påverka någonting. Men för 5 veckor sedan inledde jag och 60 andra ungdomar i Sverige ett projekt för att visa att vi vill förändra och att vår röst också har rätt att bli hörd. Det här är jag. Det här är mina vänner. Men just nu är vi också en av de 5 grupperna i Sverige som tillsammans ska skriva en rekommendation till utrikesministern Margot Wallström. Alltså, det är typ... Alltså, jag måste tänka en stund. En rekommendation är ett förslag till politiker så att de kan senare ändra på lagen. Ja, allt det här kan vara lite komplicerat. Så därför fick vi besök av Gufran, en ambassadör från Utrikesdepartementet, och Elin från UNICEF. De förklarade om väpnade konflikter och vad FN gör för att skydda barnen. Enligt den humanitära rätten, alltså krigets lagar, som man också brukar referera till som den humanitära rätten. Och finns det internationella väpnade konflikter som jag tror att det var du som nämnde. Om det är 2 stater som krigar, så ifall det skulle vara till exempel Sverige skulle bli arg på Norge. De visade också en kort film om krigsbrott och vad krig innebär för barnen. Och vem och vad som måste skyddas. Den viktigaste punkten är att civila aldrig får vara mål. Att angripa civila är ett krigsbrott. Du kommer ha en framtid och det kan, liksom, din framtid kan innehålla mer bättre saker än vad du är med om nu. Att nu är det svårt, men då vet man bara att det kan bli bättre. Och liksom bara försöka komma ihåg vem man är. Vid nästa tillfälle så var det dags att börja skriva rekommendationen. Men det är inte bara vi som jobbar med det här. Samtidigt sitter 4 andra grupper i Sverige och gör samma sak. 2 av grupperna är i Stockholm, Botkyrka och Huddinge. De andra grupperna är i Uppsala och Örebro. Jag bor i Örebro, Vivalla, och vi träffas varje tisdag och jobbar med barn i väpnade konflikter. Min pappa kommer ifrån krig i Syrien och kriget pågår än idag. Och jag har många släktingar, kusiner i Syrien och de är ju barn i väpnade konflikt. Det här är ungdomarna i Botkyrka. En hjälpande hand är vad barnen behöver. Se runt omkring, det är det jag kräver. Barnen är vår framtid. Visa barnen lite ljus. En hjälpande hand är kanske ett litet hus. Barnen behöver kärlek, inte vapen och hot. Barn med vapen är något jag är emot. Ingen mer krig. Aldrig hemsöka på vår jord. Hör på mitt barna ord. Jag tar ner min fot för fred på vår goda jord. Lägg ner ditt vapen för den goda vänskapen. Nu var det bara 2 veckor kvar tills vi skulle träffa utrikesministern. Rekommendationerna börjar bli färdiga. Men innan dess fick vi en chans att förstå hur barnen i konflikt hade det. Vi fick hålla ett Skype-samtal med barn som flytt från olika krigsdrabbade länder. Hola, från Syrien, från Ukraine, från Lebanon. Vi frågade hur deras liv såg ut och de frågade oss. So mainly Ola will talk about the issues or what she misses a lot from her country. Do you feel that you can fulfill your dreams right now? Like you have the opportunity to achieve them? Ola doesn't have hope because she wanted to continue school to be a lawyer. However, she had to leave school and to work. So she doesn't think that she can fulfill her dreams. Margot? Nu blev det ännu svårare att förstå hur länder kan välja att kriga och hur viktigt det är att vi skriver den här rekommendationen. Vi vet inte om Margot Wallström kommer föra vår rekommendation vidare till FN. Och även om hon gör det, vem vet om FN kommer lyssna. Men huvudsaken är att vi har fått vår röst hörd. Och kanske har vi talat för några av de miljontals barn som aldrig får sin röst hörd. För inget barn ska behöva splittras från sin familj.
Inget barn ska behöva fly från sitt hem. Inget barn ska vara del av en väpnad konflikt. Hjälplöshet, sorg, frustration och ilska är några av de få sakerna vi känner när vi ser, tänker och hör om barn i väpnad konflikt. Vårt arbete ska inte vara ett annat dammigt papper i ert arkiv. Vi har under 5 veckor diskuterat, resonerat och tagit fram idéer på lösningar på problemen ni har suttit med under flera år. Den enda resursen som fattades var barnperspektivet. Vi har gjort det vi kan. Och nu är det upp till er. Kommer ni göra det ni är skyldiga till? Vi har påbörjat en stafett som vi vill att ni ska avsluta. Det här är ett lopp som vi alla ska gå i mål i tillsammans. Och därav lämnar vi över dessa rekommendationer till er. Därmed hoppas vi barn att de här rekommendationerna ger oss möjligheten att bli hörda, öka vår hoppfullhet och ge barnen den kunskap och utbildning de behöver för att skapa en bättre och säkrare tillvaro i väpnad konflikt. Nu överlämnar vi dessa rekommendationer till dig, Margot, så att du kan ta med dem till FN:s säkerhetsråd. Jag vill tacka er för det jobb som ni har lagt ner på det här, för att ni har ju gjort det på ett sätt där ni illustrerar dessutom hur man känner och tänker kring alla de här frågorna. Jag är faktiskt rörd över det ni har gjort, och jag vill tacka er allihop, och det, då vet jag att jag pratar på alla våra vägnar. Tack så mycket! Och,